En person avled efter en olycka mellan en personbil och en grusbil på väg 13 i höjd med Gråmanstorp utanför Klippan på torsdagsmorgonen. Den avlidna ska ha färdats i personbilen. Lastbilschauffören först i till sjukhus med lindriga skador. Vad som orsakat olyckan är ännu inte klart. Enligt räddningstjänsten var det inte halt på platsen.